Fast jag inte har något, men det kommer senare. Så vänta ju på att du blir upptagen som undersåte i sjön Neptun och svik. Följ lydigt och med vördnad alla hans dekret och ukaser. Där var det. Så. Nu har jag hittat det. Kan astronomen få kontrollera att det är riktigt och positionen är rätt? Positionen är viktig. Ja, vi ser här då. Ja, det ser ju bra ut det där. Ja, men nu är det rätt det där. Det stämmer exakt det där. Kapten har navigerat riktigt bra här nu. Eller styrt ska vi säga. Jag har navigerat här och kontrollerat. Jag sa det. Ja. Jag vill tacka ers majestät att följa. Kan jag visa den stora välviljan att uppta vår unga dam ombord på kommen till ert rike. Vi får hoppas och önska att vi ses snart igen. Vi ska brassa om nu och fortsätta vår färd. Tack så mycket än en gång. Kan du då för våran flicka till att hon får lite värma i sig nu? Fortsätter vi vår resa söderut. Tack för oss.